Det säger jag som det trettonde. Vilka 20 konungar som satt i Siolunti i 4 vintor med 4 namn, söner åt 4 bröder. 5 Valke, Rodulfs söner. 5 Reidulf, Rogulfs söner. 5 Heils, Haruds söner. 5 Kynmund, Björns söner. Tidigare tolkningar förstod texten som att 20 kungar satt på Själland i 4 vintrar. Men här är nog alla eniga idag om att ordet vintor snarare ska förstås som vindar eller liknande. Kanske bara vindar, det vill säga vindarna är de 4 väderstrecken. Här har konstruktören också gjort något som samtiden mycket lätt kunde identifiera, men som gått förlorad för oss idag. Den här uppställningen i 4 väderstreck, med 5 i varje, söner till 1. Det kände nog alla vikingatida människor igen. Det här är nämligen uppställningen av samtidens omåttligt populära brädspel, Hnefatafl, dåtidens schack. Att beskriva Östergötland i detta spels uppställning är i enlighet med tidens tradition. Spelet sågs förbundet med gudarnas kraft och även kristna texter övertog den här traditionen. Här ser vi poesi som dessvärre går de flesta förbi idag.